Jag ska titta på förhållandet mellan klorgas och kaliumperklorat. Det jag brukar göra det är att jag går bakvägen då till dess jag kommer till klor. här. för Jag ser att tre stycken sådana här reagerar från fyra stycken sådana här. Och en sån här kommer ifrån tre sådana. Och en sån kommer ifrån en sån där. Så då kan jag titta på det här då och då börjar jag titta på förhållandet mellan klorgas och den här KClO. Så vi kan skriva det. Vi skriver det här. Så Substansmängden Cl2 delat med substansmängden KClO. Så substans Cl2 genom den här 1 till 1. Och det skriver jag här borta. Nu ska vi se. Nu det skriver jag här borta, 1 till 1. Sen skriver jag ett gångertecken. Och så skriver jag de här två ämnena. Substansmängden KClO genom substansmängden KClO3. Och det är tre sådana här som ger en sån här, så 3 till 1. Skriver jag gånger här, 3 till 1. Och sen då så har jag Substansmängden KClO3 Genom substansmängden KClO4 Fyra stycken sådana ger tre stycken sådana så där är det Fyra genom 3 Det här går att förenkla Tre delat med 3 går en gång och tre delat i tre går en gång Så det jag får här är då fyra genom ett så förhållandet är fyra eller fyra delat med ett.